Jag heter Karin Kickan Holmberg, jag är skådespelare och regissör och driver den fria teatergruppen Teaterunga Roma här. Kom hit för 30 år sedan med Roma-teatern. Ja, det är jag det. Jag heter Ylva Hammar. Jag jobbar som fritidspolitiker för Miljöpartiet i kultur- och fritidsberedningen och sitter också i fullmäktige. Som frilansande scenkonstnär, jag har bott här i 20 år eller varit verksam här på ön i 20 år, så tänker man att man får ju göra det mesta, vilket är roligt. Men vad man skulle önska, kanske från politiskt eller ekonomiskt håll, är ju ekonomi för någon slags bas. Nu är ju Kulturum finns ju som är någon som påbörjar något som är spännande, tycker jag. En samlande bild, en samlande budget som man kan söka för fria scenkonstverk. Man behöver en hållbar värld som man vill vara i. Och det bidrar en kulturskapare bara genom att vara kulturskapare. Men bara, nu håller jag en jättemonolog här. Men det finns ett problem, tycker jag, när det på oss kulturutövare vilar ett krav att också vara kulturpolitiker. Man vill ha två språk, sitt konstnärliga språk och sen så sitt kulturpolitiska språk. Ibland liksom är det på bekostnad av den konstnärliga energi man har. För det går så fruktansvärt mycket. Alltså det svenska och det gotländska kulturlivet förlorar på att man lägger så fruktansvärt mycket tid på ansökningar som man faktiskt gör. Nu får du fråga eller säga. Wow! Nej, men det var ju en jättebra bild av detta pussel som man har att navigera i som enskild kulturaktör. Mm. Svårt att veta vilken tråd jag ska plocka upp här. Jag tror jag tar den som du tog först. Alltså en bas. Ja. Vad innebär en bas? Du pratar om en hållbar, trygg bas. Vad är det, frågar jag då? Det kan vara en plats. Det kan vara en person som man kanske kan få bolla med när det gäller ansökan. Mm. Som kanske är avlönad av regionen. Mm. Och den personen kanske har andra uppgifter. Som är kanske knuten till kulturen. Mm. Det kan det vara. Mm. Men inte en som också är konstnär i så fall. Ja. Utan en som är typ producent eller vägledare eller whatever. Mm. Och har man en plats, en fysisk plats, skulle vara ovärderligt. För då skulle man kunna liksom samla krafter, man skulle kunna delge varandra erfarenheter. För att då skulle man kunna fokusera på det som man, som det konstnärliga, det oväntade mötet som kultur är för mig. Mm. Som ger någonting. Mm. Här är jag helt med på tåget. Mm. Alltså att det ska finnas, man kan kalla det för möjliggörare som underlättar. Ja. Men också en fysisk plats. Ja, ett rum där man möts. Ja. Mm. Jag tycker man förstår vad du pratar om. Och det är väl en av de sakerna som vi har pratat om också när vi har skrivit våra kulturplaner. Alltså vilken roll har regionen att vara behjälplig? Mm. Spanare på bidrag, ansökningsbara, hjälpa till, ge goda råd. Mm. Många regioner i Sverige har ju en pott för fri scenkonst. Nu pratar jag vi har verksamhet, men som är mer projektbaserad, som inte är ett kontrakt eller som inte är en, det kan vara en grupp samling, grupp människor i ett tillfälligt projekt, men att det finns en pott, ja men nu är det 1 miljon eller 300 000, vad har ni för idéer, kom igen, gör någonting eller liksom. Om jag får fråga om hur den där potten ska se ut, jag är lite nyfiken på hur lång tid du tycker att man behöver få produktionsstöd. Alltså, ska det vara korta så att man får det för ett år i taget, eller ser behovet ut att de är längre tid? Är det bara en föreställning, eller är det att man vill söka stöd för en längre period för att utveckla någonting? Eller hur ser behovet ut, tycker du? Ja, det är säkert väldigt olika. Om man har ett jättelångsiktigt så kanske man kan söka EU-pengar också. Det är fördelen med regionala pengar. Att man kan, om regionen är medsökande så att säga. Men jag är intresserad av det här med tidsperioden. Jag har sneglat lite på andra regioner. Och det ser ganska olika ut. Men en sak som man kan säga, de som har jobbat länge med det här har delat upp de här bidragen. Så det finns både utvecklingsbidrag, där man alltså får lugn och ro för att
skriva, måla, koreografera. Och det andra är rena produktions. Ja, men det låter ju jättebra. Ja. Det köper jag. Vi tar det. Det tar vi.